Jag vill dela resten av mitt liv med dig. Iris. Polisen har precis bekräftat att man funnit en kropp i skogen utanför Klagshamn. Så lämnar du henne bara? Vad gör ni här? Wow, tack. Vilket varmt välkommen till mitt eget hem. Vi har ett fynd. Det här är Iris Broman, vår nya chef. Iris. Hur mår du egentligen? Lyssna noga nu. Vi hade en överenskommelse, du och jag. Tror du att jag är en jävla mördare eller vad fan tror du om mig? Lyssna här. Nattsvärmen. Nej! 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 Av Benjamin Sirén. Du säger att det är ditt beslut. Du tror att du ger. Men du tar. Det är mer som fan. Du tror att du har lullat med ett namn. Vad? Du vill att jag ska säga? Va? Tar mitt liv. Stanna, polis! Och all min kraft. Stanna! Du, vad är du mest rädd för? Är det att jag slösar med vår tid? Eller att jag löser ett fall som var ditt innan du blev kallt? Låt mig flyga vidare nu. Släpp mig fri, låt mig leva. Nej, nej, nej! Sanningen ska göra er fria, var det någon som sa. Stream Fallen op NPO Start. Mm.